bra helg förra helgen, man säger själv. Ja, en, återigen en laginsats där som leder till vinst. Jag är nöjd. Nöjd med laget och nöjd med spelare och det ser bra ut i framtiden. Om det finns någonting som var riktigt bra mot HV, vad skulle du peka på då? Kämparinsatsen så faller. Jag tycker inte vi gör en riktigt så pass bra match som vi skulle kunna göra. Jag tycker helgen innan var bättre. Jag tycker vi spelar bättre mot både Modo och Skellefteå. Men det är bra att kunna göra lite sämre matcher och ändå vinna. Och det tycker jag vi gjorde. Jag tycker Kjellbom var bra i kassen. Och vi gör ändå 4 mål och det är positivt för HV så pass bra lag. Någon gick lite kort om folk på backsidan där. Var det något ni tänkte på? Ja, vi snackade om det från början. Och vi gick hårt med deras backar och försöker lägga pucken djupt och sätta hårt press. Och spela på 5 backar, det är tufft och det känns i benen efter ett par perioder. Så det tänkte vi på att flytta ut lite det. Ja, det blev en skön helg för hela klubben mot HV där. Var det mycket snack veckan innan där om de här matcherna eller var det som vilken vanlig match som helst? Nej, jag hade ingen aning om att det var trippelmöte på så sätt. Det märkte jag bara. Men jag blev alltid roligt och man blir alltid lite stolt när LHC vinner. Man får lite surbrokänsla och det är alltid bra att slå HV i E4 derby och det är väl det laget man tycker minst om här. Så ja, det finns inget att klaga på. Du, för andra helgen i rad så är det bara en match. Ni åker upp till Stockholm och möter Djurgården. Vad tycker du först och främst att det bara blir en match? Va? Är det något som stör eller? Nej, det är som det är och det är inte heller något vi kan påverka. Så som många andra gånger så ska man lägga fokus på det. På det man kan påverka. Och en eller två matcher, det ska inte spela någon roll. Vi ska upp dit och göra en så bra match som möjligt. När jag snackade med Montén tidigare förra veckan så sa han att det kommer bli tuffa träningsveckor. Nu känner jag av det någonting att det är tuffare? Ja, absolut. Vi har kört hårt på gymmet framförallt. Vi åker mycket skridskor på träningarna men vi har även fått 2 dagar den här veckan som vi får helt ledigt på. Det är viktigt. Så tuff träning men mycket vila också. Jag tror vi försöker nå en formtopp här och jag tror vi kommer lyckas med det. Det är ju inte så många matcher kvar och det kanske är lätt att slinka iväg i tanken till slutspel. Är det svårt att hålla fokus nu i slutet eller? Nej, det tycker jag inte. Det är nu man bygger upp känslan för slutspelet och man vill toppa allt det man har jobbat på under hela säsongen. Så jag skulle snarare säga att det är tvärtom. Att det är nu vi är extra bra fokus. Jag tycker vi har haft bra jobb på träningen igår och laget börjar komma i samman. Och på något sätt behöver man känna att det är snart slutspel och det är nu vi ska prestera som bäst. De senaste matcherna har varit motstånd som ni... Alltså hade ni förlorat så hade det varit förlåtligt på något sätt. Nu är det ett motstånd som man tycker att ni bör slå. Gör det någon skillnad i uppladdningen och sådär? Jag vet inte. Jag kan bara prata för mig själv. Och jag, för min del så spelar det ingen roll. Det är Djurgården och jag är en personlig rivalitet eller vad man ska säga mot Djurgården och jag skulle säga att Djurgården är bland de skönaste lagen att slå. Kaxiga stockholmare så det är... Djurgården vill man alltid slå och det spelar nog ingen roll. Det är aldrig kul att förlora så jag tror inte det kommer att spela någon roll. Så, million dollar question. Hur slår ni Djurgården? Jag tror vi ska hålla oss i vårt spel och jobba hårt då. Inte hålla på och köra för fancy hockey utan få ner en djupt och gnugga hårt på dem och nöta ner dem så som händer ner de flesta andra lag. Och om vi gör det så tror jag vi kommer vinna.